Jag önskar mänskligheten och världen en bättre framtid och hoppas att de håller fred. Jag upplever att det är ungdomarna som har det största intresset för framtida miljöfrågor. Och det kan man ju förstå, de har ju livet framför sig, vi har vårat bakom oss. Nej, men det ser positivt ut, jag tror på framtiden.